Hallå och välkomna till rumpa. Vi sätter igång direkt. Breda knäböj. Vi ska stå brett med knäna. Knäna pekar lite utåt och då ska fötterna också göra det så att de är i samma riktning. Så böjer vi djupt ner. Ut med bröstet och spänn magen. Det här är en riktigt bra övning för rumpan och det är ett djupt korssteg. Vi ska alltså ta ett stort steg bakom det andra benet och böja. Då kommer vi åt rumpan på ett fantastiskt sätt. Och det är ju precis vad vi vill under det här passet. Det är helt fantastiskt jobbat, snyggt! Direkt ner på mattan, ska jobba med höftlyft, i med fötterna. Skjuter upp höften mot himlen eller taket, beroende på var ni befinner er. Spänn till rumpan i läget när ni är där uppe, så att ni verkligen kommer åt rumpmusklerna. Så pressa upp allt ni kan, knip till. Vi ska alldeles strax gå över till att sträcka ut ena benet. Kom och sträck ut här. Sträck. Fortfarande samma princip. Pressa uppåt. Knip till med rumpan. Och kör. Då var vi inne på sista här. Riktigt bra. Upp och hoppa igen. Breda knäböj. Omgång två. Nu kanske det börjar kännas lite i rumpan. Bra i så fall. Ner på alla fyra. Vi ska göra kissande hunden. Ni kan börja med vilket ben ni vill. Jobba uppåt. Se till att ni har 90 grader i knävecket. Och vi ser även till att knät är i samma höjd som både rumpa och fot. Så tappa inte höjd utan upp och pressa i ytterläget. Spänn till. Härifrån ska vi hålla, så vi ska jobba en statisk kissande hund och pulsera med små, små, små rörelser. Det här brukar kännas riktigt, riktigt härligt i rumpan. Vi byter sida.
Jättebra. Snyggt, snyggt, snyggt. Ni får lite rumpa här. En liten rumpdans för att ni har jobbat på så fantastiskt bra. Jag hoppas vi ses snart igen. Fortsätt titta på 5 minuterna och köra dem hemma. Och kom i form helt enkelt. Chilling! Glöm inte att prenumerera och aktivera notiser för att få veta när jag laddat upp en ny video.